Hemma hos Nils Nilsson i Spikmyren som ligger 5 mil norr om Karlstad. Och Nils ska idag visa oss sina egenhändigt gjorda gevär. Och han ska även visa att det fungerar. Ja, här har vi Nils Nilsson och jag tror Nils själv får börja berätta om det här av vapna, lite historia runt omkring. Varsågod. Vi ska ta en resa genom vapenhistorien. Det är ju så att det, så länge det fanns människor så det fanns vapen. Och de första vapnen det var ju helt enkelt ett stenyxa och flintkniven. Det var ju de första vapnen och flintspjutet. Alltså, men det är så länge sedan så det kan vi... bortsett och börja med när det blev metallvapen och det är ju spjutet det allra första som kom. Det hade ju i många tusen år ett spjut att försvara sig med. Sen så blev det bågen. Det här är spjut som jag har gjort helt enkelt. Det såg ut ungefär så här, det ställer jag mig. Sen så kom bågen som uppfanns för 17 000 år sedan, tror jag, så uppfanns bågen. Och sen så hade det, var ju den människans vapen ända till krutet kom. I Kina tror jag att krutet blev uppfunnet någon gång på 1200-talet. Men hit till Sverige kom det någon gång i slutet på 1300-talet. Då är det första jag lyckats få reda på så är det att vi hette... ett litet vapen som var avsett för krutladdning som kallades mörkerkanonen, men det var ju ingen gevär i vanlig mening. Det var en liten pipa med 20 mm diameter och en 11-12 cm lång och skaftet på kalven på var en käpp som de hade under armen så. Och sen fick en riktigt detta vapen och en tänd avfyret med ett kol som man satte på ett fänghål på pipa. Så det var ju ingen vidare grej, men sen i slutet på 1400-talet då uppfanns den i Tyskland på något ställe, Lundlåsgeväret. Och det var jag ett här. Där ser det ut helt enkelt så här. Då blir jag lite bättre grejer. Då sitter det lunte här som är tillverkad av lin som sitter där. Så får den laddet hälla ner krut här ifrån mynningen. Och så är förladdning och är kul, men det där ska jag visa bättre sen när vi provskjuter dem. Jag lägger en nypa krut här, det här heter fängpanna. Och, när den då, och sen får den tända den lunta här så den glöder. Och när de fick se fienden eller vad det nu var de skulle bruka detta vapen på så fick de öppna den fängpannan så. Och så ta i så och då gick den glödande lunta ner i vapnet där och så small det. Och det fungerar, det ska jag visa sen hur det går, men då ska vi gå till skjutbana och provskjuta så att det här fungerar. Det går riktigt bra i verkligheten. Sen, det var armégevär i Sverige ända in på 1700, långt in på 1700-talet. Ja förresten, Gustav II Adolf var skjuten med ett sånt här 1632 i Lyxen, så han sköt med ett luntlåsgevär. Sen så uppfanns det, när vi kommer in i 1700-talet en bit, då blev det uppfunnet någonting som heter flintlås. Och det var ju en lättnad, för då behövde ju inte tänka på att den där luntan skulle brinna. Det här kunde ju ha med sig och det small. Kanske inte alla gånger, men det var rätt så säkert. Då tittade jag. Fängpannan är precis som på luntlåsgeväret, för att det är ett lök på den som
står upp så är jag åt stål. Och sen den hane här som där sitter som den sätter in en flintbit i. Och så lägger den laddaren den på samma vis med kut och kulor i förmynningar här och lägger en ipe kut där, stänger löcket, drar upp på helspänn och skjuter. Har den då tur så smäller det. Sen så fortsätter vi vidare i tiden och kommer till lite modell in på i början på 1800-talet. Då var det en präst som uppfann knallhatten. Han hette Forsyte i England, bodde han den där. Och han kom på att det gick att göra knallhatter. Och då var det ju inte svårt sen till att göra dem. Då gjorde jag om flintlåsgevär. Alltså det är ont om det. De flesta gjorde jag om. Och satte en liten, ja, vad ska vi kalla den, en liten knallhattapp heter det i verkligheten på pipa här. Som man kunde hänga knallhatten på. Då var det ju helt obe, och så laddes det på samma vis. Lite mynningar med kut, förladdning och kulor. Och så satte den på en knallhatt på den tappen där. Och så är det bara att skjuta. Då var det ju helt, det var ju ett väldigt framsteg, för då hade ju inte vädret någon som helst betydelse, för den här smällde om det hellre regner. I sängpanna på flintlåset var det ju också färdigt. Men vi ska ta det med den där sen, vi ska ta och gå och provskjuta det där bussar. Då ska jag gå till skjutbanan så jag kan demonstrera hur den laddar och hur det är, så får se hur det fungerar. Ja, jag ser att du har en pistol lignas där också. Ja, just det. Den får du nog visa om. Jajamän, det är en flintlåspistol där. Den fungerar ju precis som flintlåsgeväret. En laddar med krut och kulor därifrån. Och så får den lägga en nypa krut i fängpanna där. Och så drar jag på den så och så trycker jag upp. Och då med slör... Ja, jag kan göra ett tomklick med den här, får vi se om det kommer. Och då bör den ju kolla sig inte där finns när i pipar, då gör den så här. Det är ingen fara. Då, nu trycker jag åt. Så ska ni få se att det blir bildet sniströr där. Så. Ja, det syndes bra det. Så ramlar det ner och så tänder det. Och så smäller det. Så fungerar en flintlås. Ja. Men nu kan vi gå till skjutbana. Ja. Och prova den där. Är vi vid skjutbanan. Mm. Och nu ska Nils visa här hur man laddar ett luntlås. Ett luntlås här då. Ja, och då börjar jag med att ta ett kruthorn här. Och så har jag ett mått här så när jag ungefär får 4 gram krut automatiskt där. Nu vänder jag i det i mynningen så. Det. Sen så ska vi ta ett förladdning. Den tar vi det och så ska jag ha laddstaken. Den drar jag upp här, den är en spärr som häller fast det. Så gör vi så. Så det. Och sen kan man ta lite papper och kläm till mig också så det blir riktigt fett. Det.
Så, nu började jag. Så där stampar vi till. Sen nu ska vi ha kulor där. Och då får vi ställa det ifrån oss lite och ta fram kula. Och den där laddes med en runkula. Och då får den lägga den i en liten ledelapp. Det var inte så gött till. Bedriver krig på 1600-1500-talet när de skulle göra så här. Men då lägger hon lite fett på den där skåpen och då går hon lättare ner. Det blir bra tätt så. Och så klämmer vi ner henne här så. Du ser. Nu har jag kula ner, på väg ner så. Så det. Nu är det laddat. Så långt är det laddat. Nu ska jag hälla på lite fänkrut här också. Så det ska jag göra. Så, och så ser jag att det så där rinner in i fänghålet där. Jag gör så. Och så kan stänga det och lucka det. Nu är det att det är väl laddat och skjutfärdigt. Så nu kan vi snart prova. Nu är det bara till att den här lunta ska tändas. Nu gör ju jag det med ett tändstäcke. Men vi kan ju tänka på att vara på 1600-talet när vi skulle göra det. Och ha en flint och fnösk att tända med. När de inte hade några tändstäcker. Då kan man ju fundera på hur det gick till. Då har ju jag väldigt bekvämt nu. Nu tänder jag den här. Vad är den där lunta av? Rautalin. Jaha du. Nu går det då. Nu ser jag satsa dit här. Så, i haven så. Det tog sin tid där det var inte rätt. Och sen är det hoppas att det fungerar och smäller. Så. Nu provar vi. Nu smäller det. Så sjunkar det. Det luktar krut. Ja, det luktar krut. Det gör det. Onekligen luktar det krut. Nu ska vi se om det blir något, om det blir någonting här och. Ja. Nätt är fräck. Ja, där ser ni. Hör du? Den gick ganska rätt. Och det avståndet är cirka 50 meter. Så det var bra, fullt godkänt. Ja, absolut. Ja, nu ska vi ta och demonstrera och skjuta ett skratt med ett flintlåsgevär. Och då gör vi så här. Då tar jag kuthornet och häller upp. Nu har jag ungefär 4 gram svartkrut där och häver i så. Så det. Vad mycket får du? Vad mycket gram får du i innan det är farligt? Va? Hur mycket gram krut kan du ha i? Ja, 6 gram kan jag ladda med, men aldrig mer. Nej. Men 4 brukar vara ungefär normalt. Ja. Nu har jag klämt ner en förladdning där. Då tar jag laddstocken och skruvar ner den. Och knappar lite. Så det rinner inte fänghålet. Så. Det har jag gjort det. Och sen så ska jag ta en kula. Och så har jag fett på den också. Det behöver jag, den här är räpplad. Så här behöver jag ingen sån där lelapp på. För hon kommer till tränga i löpet i alla fall den där. Så jaha ja. Och sen så slör jag ner henne. Så. Och så ska jag jämt sätta en liten förladdning framför henne. Det blir riktigt tätt så där. Nu är jag laddat där där. Nu är det både fängkrutet som fastnar där. Och så ställer vi den på halsen, den hån. Och så tar vi och knappar i krut där. Så. Där. Och så knappar. Så, och så stänger jag fängpannan så. Nu ska jag vara skjutfärdig. Ja. Ja, nu provar jag att skjuta då. Ja. Nu har jag drejat hörn på helspänn. Och så siktar jag
Hallå. Nu ska vi kolla om du träffar och du får ju bevisa här. Det jag kan inte diskutera, så får vi se det. Ja, så han är träffat. Ja, jag gjorde det. Men den är insköta på 100 meter, det är absolut det längsta jag går och skjuter med i det. Så helt på 50 meter så ligger kulbanan som högst. Jaha då. Ja. Jag kunde ju ha höll i kanten det som jag ville, men jag tänkte jag höll det med i. Mm. Så får vi se vad det står. Ja. Ja, nu ska vi, har vi flött in en sparton under att ha det i början på det, så nu har jag slaglås i det här. Nu ska vi ladda det, att vi oskjuter det och vi ser om det smäller ihop. Vi gör det på samma vis som vi, jag fyller upp 4-5 gram kut och så slår jag i mynningen så. Här. Och sen så tar jag en förladdning och drar upp laddstocken. Och klämmer på ett lite mer förladdning där. Så där. Och trycker ner. Så där. Och så skakar hon ut åt sidan så jag går in i cylindern där. Så. Nu har vi det klart och sen så ska vi ha en kula. Och på samma vis med den så stryker vi. Där spår i kulorna här som jag stryker in fett i. Så där får jag duga. Så, och så trycker jag kulan ner så. Jämt över rafflorna går det ner så här. Så. Och sen så lägger jag i skivor upp på det så. Så där. Nu är det laddat och klart. Så där. Nu ska vi bara ha en tenna. Här behöver vi ju ingen fängt ut eller någonting. Sen nu både sätter vi på en hatt här på halsen. Så. Nu är den bötar färdig. Ja. Då skjuter jag, nu drar jag upp han på helspänn så. Och så. Small det. Det är small. Får vi se om du fick någon träff. Ja, det är jag alltid. Ja, Nils avslutar med en 5-1 här. Så den bussa verkar fungera den också. Ja, det gör de allihop. Det fungerar. Ja, otroligt. Så inte vara till nu på att hålla på. Ja. Ja, vad är på? Ja, så inte vara till nu på så pass effektiv är det antiken vapen. Så inte vara till nu på att de utmotar varg och björn med dem. Mm. Det tvivlar jag ingenting på. Men det gick bra. Fast att det var tidsödande att ladda, men sen så ser ni att det fungerar. Ja. Smalde. Det är smal. Ett vilddjur. Det är luckor det här va? Ja, det är metlappslådor heter det där.
Ja, har du? Vad säger du en tid? Ja, ja. Här låg en kul eller någonting. Mm. Flintlåsgeväret där. Den är jag köpt lås på. Jaha du. Det här, där står ett årtal här. 1762 stämmer här ungefär. Ja, det gör det. Det är gammalt 0,7 Remington pipe som jag har renoverat. Jaha du. Så det är geväret rättlat. Jaha du. Det är det som de här kulorna används. Se. I den använder de. Jaha då. Den är gjord för räfflad pipa. Ja, den är gjord för räfflad pipa. Du gör kulorna själv och går. Jajamän, vi är ute, ja. Ja. Det är det. Ja, den ska inte bli träffad av. Nej. Det var nog inte trevligt, precis. Nej. Ja, nu är vi alltså inne på flintlåsgeväret. Vilka år var det de började komma, sa du? Ja, det första som är tillverkat i Sverige är tillverkat 1820. Jaha då. Det är den första slaglåsgeväret. När kan vi börja? Ja. Då kan du köra. Ja, jag kan visa att det här jag har gjort så jag går väldigt lätt att ta i sedet. Jag bara gör det så. Ja, och då? Då har vi pipa i hörna. Jag funderar väldigt mycket på för den där bottentappen måste ju vara fyrkantig och då måste jag ju göra ett fyrkantigt hål här i baskylen också. Det var inte så lätt innan jag kom på hur jag skulle göra ett fyrkantigt hål där, men det har gått det också. Så det är bara att kroka i den där, så det är ju väldigt lätt att göra ren. Så. Och så trycker ni spärren här. Så det. Så det. Ja, det. Ja, så ska vi titta på pistolen som till sist också. Ja. Vad är det för träslag i karven? Ja, men det är valnöt. Jaha då. Och den är också gjord av en gammal Remington-pipe. Så han var så dålig så det var bara den där biten som var användbar. Det andra fick jag kassera och då tänkte jag, då gör jag väl en pistol av den stunden som var riktig då. Ja. Han gör inte bara gevär. På sin fritid han gör även knivar som ni kanske ser här. Men vi tar den där längst upp till vänster där till exempelvis. Ja, äter man där så... valtider då. Så kan jag ta den här, demonstrera här, här. Det ser ni vad det är. Det ser ut som... Det är den där karikatyren utav Karlsson. Ja. Den sitter redan. Han tittar upp över kanten där nu. Så. Och den här kan det vara bäst att demonstrera vad det är. Att det är en kniv det också i verkligheten. För då gör det så. Ja, och då? Så blir det en kniv det också. Och sen är det bara inte... Men det är ju ingen jaktkniv, men det är en pappbrevöppnarkniv så. Ja. Det är det.
Vad använder du för material för det mesta när du gör knivar? Sparkmedel. Jaha, du. Som asabjörk. Du smir alltså blad själv också? Ja, på de flesta gör jag det. Ja. Jag kan köpa några klingor någon gång också. Men för det mesta så gör jag själv åt en sparkmed. Mm. Det är rätt bra stål i det sparkmedel. Och träslag, det var för det mesta masabjörk. Och... Ja, skaftar är nästan alltid masabjörk. Och metallen, vad är det? Ja, den är ju silver där. Jaha, du. Jag gör beslag av år. Sen kan jag göra den här, en kniv med läderslid också. Det blir lite billigare och lättare att göra. Så där kan man någon som vill ha det ibland. Ja. Så där gör jag sådana. Du gör även... Det är också en kniv, jag tycker det är otäckt ändå. Det blir nästan aldrig någon like. Nej. Den ser bli så här. Och så blir den i den lilla slidan. Och så får jag lov att göra någon lappkniv ibland, för det är alltid någon som säger att det kan du inte göra, men det är just vad jag kan då. Ja. Så då får jag lov att göra det också. Det har jag alltid en på mig, för det tycker jag är så väldigt lättvillig och fin. Mm. Det är så lätt, det har jag alltid en. No.